Detta är alltså på väg till Tyskland och vi är på väg in i biljettluckan här. Och vi ser här några svenska bilar som också är på väg till Tyskland. Vi är inte ensamma. Åker vi in i båten nu alltså? Yes sir! Vad häftigt! Han är i båten och den får vi göra. Nej, vad farligt, tack! Vad är det? Kommer en vi har båten nu. Va? Kommer nästa båt. Det finns faktiskt en kikare här. Ah, ja. Hallå? Ja? Så får du starkare ljud. Aha. Här är Thomas. Det är ju hållet. Ja. Hej där! Fan vad det är häftigt att de sätter igång allihopa här. Oh my god, när jag kommer ur den här bilen av båten. Mamma är alltså sjuk. Ja, sluta. Och här vi rullar oss över på tysk mark. På tysk mark. Tyst mark. Tysk. Men sluta skaka men jag. Alltså hon är skitsjuk. Vi ska nog visa pass här någonstans tror jag. Och djur skakar. Ljus. Jag har varit med om på många dagar alltså. Nej jag kommer inte hem. Ljus. Det är bara där. Åh oh, herregud. Får du bosätta i Tyskland Anna? Men vi kan ju ta oss till Danmark. Fäll i tårarna.